Det här är Roseman Bridge. Och det var hit som Robert Kincaid kom för att fotografera de här övertäckta broarna för National Geographic i mitten på 60-talet. Han fick hjälp att hitta av Francesca Johnson. Och alltihop berättas i boken Broarna i Madison County. En jättesuccé när den kom ut. Den gjordes också som film med Clint Eastwood och Meryl Streep. Och den spelades in här. I höst är det vi på Västmanlands teater som ska göra den här berättelsen. Det kommer att bli en historia som handlar om människor som vi. Som någon gång i livet drabbas av den stora passionen och tvingas välja. Vi kommer att spela den hösten 2017 med premiär 18 november. Och i huvudrollerna så har vi Samuel Fröler, Cecilia Sedvall, Kajsa Ernst och Göran Torell. Med musik av Anders Larsson. Välkomna till Västmanlands teater.